God dag, jag var från länstrafikgruppen. Ja, så bra att ni kom här. Ja, den här dagen har inte alltid varit som den skulle från början. Jag först skulle jag ta Forden och sen så gick inte det. Och så, vad heter det, tappade bort nyckeln. Och så, jag har följt efter dig nu med motorcykeln här en bra lång stund och du kör alldeles för fort. Ja, men som jag sa så har det varit lite lättkörigt kan man ju säga. Och det har ju liksom inte riktigt gått enligt planerna. Det är också ett annat bra ord som man kan använda. Ja, men vi tar väl sen och lyssna på vad jag varit med om. Men nu ska vi ta och titta på ditt körkort först. Ja, visst. Jag skulle köra så försiktigt så. Ja, en liknande scen som den här, fast betydligt galnare, minns alla som sett. Vi hade i alla fall tur med vädret, eller husvagnssemestern som den också kallas. Och det är hela 42 år sedan originalet spelades in, och scenen med Rune som faktiskt spelade sig själv som trafikpolis. Förutom alla andra tokerier så kom det fram att de ville ha hjälp av en motorcykelpolis. Och jag var ju... fick det där av min chef Paul Arvidsson. Och jag var lite tveksam till att börja med, för jag sa att jag är en känd person så att säga, och jag har mycket med motorcyklister att göra liksom och så där, så att det får inte bli någon att jag är någon så att kalla pajas som ställer upp här. Och då fick jag ju besked om att nej, det skulle nog ske i enlighet med dina regler och så vidare. Och han minns inspelningen som igår. Både händelserna runt omkring och platsen. Jag måste nog lätta på blåsen. Inte nu igen. Vi gör ju ingenting annat. Tillställningen för det här, det var ett krigsflygfält uppe i Boden. Där hela min del spelades in. Och strax innan så hade ju hustrun försvunnit upp i skogen här och... Hon hade det inte lätt. Stanna! Stopp! Nu dröjer det inte längre för. Och sen satte han igång då och tokkörde där. Och då skulle jag då dyka upp så att säga. Och göra en regelrätt stoppande från motorcykel. Och sen stannade ju han av bilen. Och jag ställde ifrån motorcykeln på sidan. Och gick fram då till... föraren. Ja, det var precis ett flygande stoppande så att säga. Och sen ja, sen börjar ju dårskapen så att säga. Där försvinner morfar också. Innan inspelningen så var ju han som vanligt, vi pratades vid och man höll på med sina dukar där för, med solen och skugga och sånt där. Och allting var som vanligt. Och sen när det var tagning, Skoglund här, han, eller pappan, han vart som 180 grader. Alltså han nästan skrek och han... gormade där och stirrig blev han och så vidare. Så jag blev nästan lite polislömsk på honom just i det där skedet. Att... Ja, mina bröder gick inte fort nog. Motorcykeln, vad kunde den köra till 150? Nej, men du, får jag titta på ditt körkort? Min dotter försvann, vi var på tavernan. Och sen då, genom att han var så halvgalen så tänkte jag han... Alltså, då var det ju att man tog alltid ett sållningsprov. Jag var på tavernan, det är ingen servering för jag kör inte. Nej, jag druckit inte. Ja. Men jag tror för säkerhets skull så ska jag låta dig faktiskt ta och göra en alkotest. Ja, tackar. Och särskilt då en som uppför sig så där så kan man säkert... Han kan misstänkas för rattfylleri. Och på den tiden så hade vi ju då dräger, alkotestampull och så... en ballong som man tryckte ihop dem med och som munstycke. Och första tagningen så att säga då hade man dragit alltså en plastledning
in i min rockärm så, alltså, så ut och så till vänster bakhjul. Och där hade medhjälparen en utom bild, han hade ju då en Stiga luftpump. Och han pumpade så fan några tag, men han var så stressad så att han bröt av pumpstången. Och då kan man ju säga att det blir pannkaka av alltihop. Men då ryckte någon annan in till utom synhåll och hade med sig en liten spik eller något sånt där. Så då fortsatte den här tagningen. Och jag lämnade över då den här sättet och förklara som man gör, att du ska ta ett djupt andetag och sen så ska du blåsa allt för du kan tills jag säger till. Och han var fortfarande så röd i ansiktet och stirrig. Och sen när det var nästan klart, då den där ledsiga medhjälparen, då han hade den spiken där och tryckte ner ventilen. Och det är ju fast 3-4 kilo. Så det var ju en jäkla effekt, så att säga. Puff bara. Alltså jag var ju inte heller riktigt beredd på det. Man blev nästan lite häpen när det var en sån jävla fart. Så att ballongen smällde. Då var det klart. Alltså. Det blev bättre. Vi behövde aldrig ta om någonting heller, utan allt gick som på snöret. Det var väl egentligen min roll där. Men trots den lilla insatsen i filmen så blev han väl igenkänd efteråt. Ja, oh ja. Till och med nu så är det en del som har igenkänningsförmåga. Så att, du var med. Och sen mina gamla, alltså man hade ju rätt mycket att göra med motorcykelfolket, så att säga. De jublade över det där och tyckte det var festligt, alltså kul. Vi tar väl sen och lyssnar på vad jag varit med om. Men nu ska vi ta och titta på ditt körkort först. Men det här med motorcykelpolistjänsten, den känns helt färsk för mig faktiskt. Saknar du jobbet? Stundtals, eller jag tror att jag aldrig blir kvitt att jag är polis. Jag är det i själen fortfarande, alltså, och jag kan inte ingripa, men jag kan tycka en massa om hur illa det ser ut ibland. Trafikpolisen och framförallt motorcykelpolisen, de ger sig aldrig. De kommer att ligga på här och se till att ni sköter er i trafiken. Ja, vi lämnar Rune där med hans fantastiska behind the scenes historia. Men innan jag packar mig vidare till nästa äventyr så tänkte jag komma med ett filmtips. Och gissa vad det kan vara. Jo, vi hade i alla fall tur med vädret. En komedi om konsten att fira semestern. Perfekt så är det semestertider. Kolla på den här. Och har ni inte tillgång till DVD:n så finns den nu gratis att se på SVT Play. Bara en sån sak. Tills dess, ha det bra.